När vi följer Jesus så kommer vi få allt vi behöver från Jesus. Så det får man om man ger sitt liv till Jesus och är seriös och slutar att synda och lyder Jesus. När man lever för honom så kommer man få allt man behöver från Jesus. Jesus säger själv i Bibeln, jag läser från Matteus evangeliet kapitel 6 vers 33. Där står det: nej, sök först Guds rike och hans rättfärdighet, så ska ni få allt det andra också. Det vill säga, om vi slutar att synda, om vi lever rättfärdigt och lyder Jesus, så kommer vi få allt vi behöver. Vi kan be om något i Jesus namn och då kommer vi få det om Jesus, om det är något som Jesus vill att vi ska ha. Han säger i Johannes evangeliet kapitel 14 vers 14: om ni ber om något i mitt namn skall jag göra det. Mitt tips är: ge ditt liv till Jesus, lev för honom, så kommer du få allt du behöver i detta livet, och sen när du dör så kommer du till himlen. Gud välsigne dig.